Det är inte en röd buss. Jag tar inga andra bussar. Ingvar? Ja, det är jag. Ja, vad gör du då? Jaha, sitter du och tar en whisky? Jaha, men du, jag tänkte att du kunde komma och hämta mig. Ja, jag står här. Åh, vad du är gullig, Ingvar. Ja, men du, jag börjar gå lite så kan du... Jag går mot kolmojan. Ja, puss på dig. Vi ses snart. Åh, herregud, Ingvar Carlsson alltså. Riktig gullegubbe.